Deras glöd och vår gemenskap, det ger mig energi. När jag ser ungdomarna satsa allt på Domnarsvallen, då vet jag att jag är på min plats i Dalarna. Här hjälper jag spelare och ledare att växa genom tillit, engagemang, samarbete. Jag heter Jan-Åke Rosén och är skadereglerad på Dalarnas försäkringsbolag. För mig betyder kundens förtroende allt. Vill du ha hjälp av mig och mina kollegor? Besök oss på dalarnas.se.